boxera istället. Och då får han hjälp ut. Ja. Gud, det är grejer det. Ja, ner med stövlarna, hinner över skaften, hoppas vi. Mycket bättre än
många andra med lite mer jippetonade bilar som man skulle kunna tro vore fantastiskt mycket raskare. Halvstopp, jag har tung högerfoten, det är bara att sätta på. Norrmännen har haft problem med sina jippar, men de har inte varit ledsna alls. De ringde hem till Oslo och flög hit delar i natt. Och reparerade i de förra och gick det igen för fulla seger. Utan att störa flåna på plats. Lite på smala däck, kanske på fjällsjuten för att bilda lusten. Så får man lite försiktigt. Sedan kommer inte riktigt till rätt, men nu uppe i vattnet så att han svarar bara på gasen. Yeah.